Vi åkte på Norge roadtrip i maj för vi ville möta sommaren och grönskan. Planen var att åka ner mot Hardanger för jag ville se när äppelodlingarna började att blomma. Vi åkte otroligt vackra vägar och jag kan verkligen rekommendera att åka till Norge i maj. För det är så grönt och det är så fint och sen så är det fortfarande snö på topparna och det är mycket mindre folk. Häng med i den här videon så ska jag visa vilka rutter vi åkte och vilka otroliga platser som vi besökte. Morgon från husbilen. Vi är på väg till Norge igen och det ska bli så himla härligt. Vädret ser ut att bli fantastiskt och den här gången så ska vi åka söderut. Så vi kommer köra ner mot Hardanger för att nu börjar äppelträden att blomma där. Och det ska blomma så mycket i Hardanger i maj och jag är så himla taggad på att se det. Så att vi kommer börja att köra över Funäsdalen. Och sen så kommer vi köra mot Dovrefjell och ner mot Lom. Och sen från Lom så kommer vi köra väg 55 som är den här Sognefjällsvägen som är, ja men det är en av Norges högsta vägar. Och den vägen är jättefin så att jag har åkt den förut och det ska bli jätteroligt att åka den igen. Så då ska vi ta den vägen ner mot Flåm och sen så ska vi spendera lite tid runt i Flåm och i Arland tror jag att det heter, Arlandvangen heter det där kring. Och sen så kommer vi köra ner mot Hardanger och Eidfjord och Ulvik och cruisa runt lite där. Och det ska bli så himla roligt att se för jag har inte varit där nere förut. Så men det ska bli jättekul att få visa er och jag hoppas att ni kommer uppskatta den här vloggen. Nu har vi åkt bil hela dagen och nu har vi kommit fram till Lom. Vi ska sova här i natt på camping och imorgon så ska vi åka Sognefjällsvägen. Och jag är så taggad, vädret är så fint och det ska bli så himla mysigt att gå runt här och kika lite och ta en promenad och bara kolla på naturen. Det är så himla grönt ute. Sommaren har kommit så mycket längre här. Men jag är så jäkla taggad. God morgon från husbilen. Jag har druckit kaffe. Jag har inte ätit frukost än. Vi vaknade upp till en fantastisk dag. Så att jag kände för att ge mig ut på en löpartur. Så att jag faktiskt börjar morgonen med en löpartur. Och jag tycker att löparturer är ett jättebra sätt att få uppleva nya platser på. Så att men det var jättekul att springa och bara få se den fina naturen och bergen och det är snö på topparna och men det är så fint här. Det är som liksom, Lom är jättegulligt och fint. Det ser ut som en liten alpby och så är den omringad av berg. Det är en liten flod här som är alldeles grön. Det är snö på topparna och det är en jätte,
mysig by här också med ett litet bageri. Vi får se, jag kanske går dit och köper någon kanelbulle eller kardemummabulle. Men ja, men det är jättefint här och jag är supertaggad på den här dagen. Nu ska jag göra lite gröt till frukost och vi ska sitta ute och äta, tänkte vi. Och sen ska vi åka vidare ner mot Flåm och då kör vi den här väg 55 som heter Sognefjällsvägen. Och det är ju som sagt en av Norges högsta vägar och det är jättefint där uppe. Och sist vi åkte den vägen så regnade det faktiskt. Så att det ska bli kul att få uppleva den vägen en sån här fin dag. Men jag är supertaggad. Det ska bli jättekul att visa er. Var det bra? Everything. Va? Ja, alltid. Det ser ut att bli en fantastisk dag. Nu har vi ätit frukost och nu är det dags att lämna campingen i Lom. Vi ska handla lite, kanske gå in på bageriet och sen så ska vi åka Sognefjällsvägen. Jag vet inte riktigt om det heter Sognefjällsvägen eller Sognefjällsvägen, men hur som helst, jag är så taggad och vädret är fantastiskt. Ja, nu är filmen klar. Jag ska bara se vad det är för flygplan som gick här nu. Flygplan? Ja, det ser vi här uppe i himlen. Så jag kör sakta? Nej, jag är dålig att köra. Hela gången för det. Det var en fin inställning. Ja. Ja, det är jobbet där i stan. Men satan vad fint. Är vi på gång. Nu håller vi på att åka väg 55, Sognefjällsvägen, och alltså ni ser ju hur otroligt vackert det är. Jag är så tacksam att vi fick sånt här fantastiskt väder också. Ja, men ni ser ju bakom mig, det är så himla fint. Norge är världens bästa land och jag är så glad att vara tillbaka. Maj är verkligen en månad att rekommendera att åka hit, för att det är lite folk i farten. Det är snö på topparna och det har grönskat och men det är fantastiskt fint i maj. All I need from you to me.
äntligen fram i Flåm och vi har åkt på så himla vackra vägar. Och nu ska vi laga lite mat och sen så säger vi nog godnatt där, för nu är vi väldigt trött. Så får vi se vad som händer imorgon. God morgon! Vi har vaknat upp till ännu en fantastisk dag och jag har varit ute på en löpartur och det är så jäkla fint här. Jag är så taggad på den här dagen. Vi ska åka runt och kika lite här runt i Flåm, kanske åka till Arland och kolla light där. Och jag är så taggad på den här dagen och det ska bli kul att få visa er. Det är verkligen så fint här, det är full sommar, det börjar blomma, äppelträden börjar blomma och det är så himla fint. Nu står vi här uppe på Arlandfjället. Vägen över fjället är tyvärr stängd, men vi åkte upp en bit bara för att kolla på utsikten. Och, ni får kolla på alla bilderna. Det är så fint här. Det är, ni ser ju bakgrunden. Det är helt fantastiskt. Och här nedanför så har man utsikt över fjorden och bergen. Och det är snöiga toppar. Och, det är så himla fint. Jätter är så snäll. Den här gör något så här gnisslar med tänderna nu. Eller så äter han någonting. Han vill vara med Simon. Man blir stångad så blir osam. God morgon! Klockan är 9 och nu har vi kört vidare från Flåm och ska åka ner till Eidfjord. Vi har tagit lite avstickare här in i Dalarna. Nu är vi på ett ställe som heter, tror att det hette
jag kommer inte ihåg vad det heter. Jag skriver här vad det heter. Men vi är i alla fall på väg in i dalen här och det är jättefint. Det är massa getter och får som springer och jag älskar verkligen getter. De är så himla gulliga och gosiga och de vill verkligen bli klappad och gosad med. Och jag tycker att getter är fantastiska djur. Men hur som helst, nu är vi på väg mot Eidfjord. Ta lite avstickare in i dalarna och ni ska få hänga med. Var han snäll? Hjälpas åt. Hjälpas åt. Det är så jävla äcklig när de är så här små. Stod du långa? Kolla. Ja, bra. Nu har vi kommit fram till lofthus och vi bor på en jättefin camping här mellan alla äppelträden och det är så fantastisk natur här. Det är jättevarmt ute och jag är jättetaggad på att upptäcka mer av den här platsen för att det är så otroligt fint. Alltså ser ni hur fint det är här? Jag tror att jag smäller av. Det är äppelträd, det är höga berg, det är ett vattenfall som rinner ner, det är en liten gullig väg här och alltså det här är den finaste platsen jag varit på. Det är massa små gårdsbutiker som säljer äppelmust och äppeljuice och honung och lokala grejer och men nu är vi i lofthus och det är så himla gulligt och charmigt här och det är otroligt fint här. Alltså det här är mycket finare än Alperna. Det är helt fantastiskt.
morgon från husbilen. Jag står här och dricker min morgonkaffe. Och nu är det faktiskt här att vi har lämnat Hardanger och vi är på väg upp mot Olden. Och det är en av de vackraste platserna jag vet i hela Norge. Det heter Olderdalen och det är så otroligt fint där. Det är grönt vatten, höga snöiga berg, grönska. Och jag är så taggad på att vara där några dagar. Så att vi ska väl cruisa runt lite i Olden, Stryn och Lovattnet. Och jag är så taggad. Det ska bli så himla roligt att se hur det ser ut där den här årstiden. För att vi har mest varit där, ja, men när det har varit högsommar. Så att det ska vara kul att uppleva den delen av Norge när det är lite mindre turister. Jag kommer aldrig tröttna på de här fina vägarna. Det är helt jävla otroligt. Nu står jag här i Olderdalen och det här är nog en av mina favoritplatser i Norge, för det är så himla fint här. Det är alldeles grönt vatten, det är grön natur, det är höga snöiga berg och men ett tips om ni ska åka till Norge, åk till Olderdalen för det är så otroligt fint här. Nu har vi nära till Loen och Stryn också, så vi kommer nog spendera 2 dagar här och åka runt lite. Jag är så taggad. Vi har varit här förut och det ska bli kul att upptäcka den här platsen igen. Och speciellt nu i maj när det är lite mindre folk också. Nu har vi tagit fram supparna ute och paddlar och alltså det är otroligt fint. Jag tror faktiskt att det blir ett litet kallbad ikväll. För jag blir riktigt sugen att bada i det här gröna fantastiska vattnet. Det kommer vara jävligt kallt. Men man får ju som en kick av att kallbada, så att jag tror faktiskt att det blir ett kallbad sen. God morgon!
Idag är det måndag och idag så är det faktiskt dags att åka hemåt och tror att det tar ungefär 9 timmar att ta sig hem. Jag är jättenöjd med den här resan och jag är så himla glad att vädret har varit så himla fint och att vi har fått uppleva så otroligt vackra platser. Om ni tycker om den här vloggen så kan ni också kolla. Jag har 3 stycken andra Norge-vloggar som ni också kan gå in och kolla på, så skulle jag bli jätteglad. Så om ni gillar den här videon så glöm inte att trycka tummen upp, slänga iväg en kommentar och till er som inte prenumererar, glöm inte att prenumerera. Tack så mycket!